'cause things change but the memories don't. You only need the light when it's running low, only miss the sun when it starts to snow. Tjena allihopa, idag har jag tänkt fråga er vad ni hade velat se på min YouTube-kanal här. För att jag vet inte vad ni skulle vilja se och sånt där, men ja, ni kan väl kommentera vad ni skulle vilja se för spel. Vad ni skulle vilja se mig spela också, så att jag vet vad jag ska göra för videos när jag ska börja göra min kanal seriöst. Eller ja, när jag ska börja spela in sådana videos som jag ska hålla på med då. Eller ja, kommentera vad ni ser att jag ska spela CS, Farming Simulator och sånt helst. Något spel i alla fall som ni tycker är bra. Ja, men det var ju typ allt jag hade tänkt sagt idag. Men det här var en kort video, men ja, men hej. Kommentera, subscriba, lämna en like, hejdå.